Du, det är alltså ni här på frysen nu då. Kommer tillbaka till Stockholm efter många år runt omkring. Vad ska du göra? Ska jobba med basketgymnasiet här. Och sen så coacha fryshuset i basketplättan. Ska det bli spännande? Ja, mycket spännande. Och just den här tidpunkten för... Det är så att det finns så mycket spelare här. Och sen så att det är som det är... Med finansen i det här landet, att många klubbar kommer satsa ungt och det finns en möjlighet för 08 att göra det som är representationslaget. Nu ser de spelare jag kommer jobba med förhoppningsvis att det finns en stor möjlighet att komma dit. Kanske ännu större just nu. Vad har du för förväntningar av ditt nya jobb? Vad ska bli en spännande miljö att jobba i. Spelare som är seriösa och vill jobba hårt. Lycka till! Tack så mycket!